kanske det. Så det är första gången vi ska egentligen testa oss. Om man har gett någonting. Och min rekordtid, den är 12.25. Så jag ska tro att du ska ligga... Du måste pressa dig under 12 om du ska slå Micke. Ja, det är... Spänningen är olidlig. Nu när jag är... Jag sa... Nu jävlar. Oj, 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 det är jag. Nu har vi börjat. Nu har vi börjat. Alltså, du börjar så här hårt nu. 340 till platån. Tungt. Hjärtsyra benen. Jan han är före. Det var ju väntat. 7 minuter, då är Jan uppe i skistugan. Ligger 1 minut bakom. Han var upp runt 10 minuter var han upp. Oj, halv 11.05. Härligt. Oj. 9.48. Oj. Vi tog oss upp. Ja. Yeah. Det var lätt som brett.